Jag heter Esso Engvall och är sekreterare i föreningen Gata upp och gatan ner, Kumla minnen. Vill på detta vis berätta lite grann om vår förening. Vi har kafékvällar på Kvarngården, två på våren och två på hösten, där vi bjuder in någon Kumlabo att berätta om sitt liv och levande. Vi kallar programmet Vart tog du vägen? På biblioteket sen, höst och tidig vår visar vi gamla och nya Kumlabilder på storbildsskärm. Vi sänder även film som vi gör på Bio Folkan. Bland annat filmen när Kumla kommun blev stad 1942 och så den nyproducerade Åbytorps skola. Dessa träffar har vi varit mycket populära med många besökare. Vi kallar programmet Kumla då och nu. Nu för femte året ger föreningen ut en årskalender med bilder och historik från då och nutid. Kalendern har blivit ett kärt samlarobjekt för många. Två filmer har föreningen framställt, åren 40-50-tal och 60-70-tal, vilket såldes i stort antal. Vi hoppas att i framtiden kunna framställa film om Kumlas nutid och något äldre historia. Framtiden ser vi fram emot med tillförsikt. Sist men inte minst Radio 94,3. Det är Gata upp och gata ner var söndag klockan 15.00 sänder intervjuer med Kumlabor från när och fjärran. Onsdag veckan efter repris även då 15.00. På Stadshuset var fredag klockan 09.00 då har vi Kalle Lundholm Akademin. Samlar ett stort antal idrottsintresserade som bläddrar i 145 urklippsböcker som Kalle Lundholm har klippt och klistrat, där alla urklippen är daterade. Vet att detta är en unik samling av idrottshistoria och den är från 1929 till 1985. Till alla dessa arrangemang är ni välkomna. Ja, här kan vi se då den vackra Kumlasjön med vattentornet i bakgrunden och den gamla scenen till höger där. Och det här är ju en väldigt vacker park. Man kan också till höger se kaféet som låg uppe i skogsbrynet där uppe. Så kommer vi till Stadshuset, invigt 1943, med polistrappen till vänster. Och så har vi Hotell Rube, som vi sa på Hagendalsvägen, där även har varit matservering och en del annat. Vi är framme vid torget där vi river en avdelning mellan Dolvishuset och Handelsbanken. Det är bland... Sen har vi Sedelstrand i vit mössa, Tore Björklund och Börje Pettersson närmast till höger. Och här har vi Stadshotellets personal. Vi rullar vidare. Ute i Sannahed hade vi en liten speceributik bland annat med Duber som föreståndare. Och här är vi på Kvarngården och deras äldre gymnastik. Och här har vi Nils Romanius Karlsson Konsum. Så har vi de biljardspelande Kumlagrabbarna. Så kan vi se kamrer Fransson på Kumla kommun. Vi rullar vidare. Lite osäker på den här bilden, den får ni hjälpa mig med. Vi gör likadant här, det är väl antagligen vid något sommarläger eller någonting.
Så vi kommer fram till jultomtens dekorationerna i affärerna. Så är vi på Sveavägen med skomuseet till vänster. Och så hade vi ju alltid busshållplatsen framme vid torget där Weidemann-bussarna kom både från Hallsberg och Örebro. Och så visar vi en bild från barnsdagskortegen som gick varje pingst. Rolf Kroll kan vi se till vänster. Den högra mannen är jag osäker på. Sven Ove Sedstrand i rutig skjorta, säkerligen vid någon form av uppvaktning. Och så är vi framme vid torget, Frans Erikssons livsmedel som låg i hörnet där idag Sveas konditori ligger. Tennisklubben med Johnny Engel i mitten och Wilhelmsson i bakgrunden. Och här har vi Kumla simsällskap. En gammal bild av Hagendalsvägen ner mot torget. IFK Kumlas styrelse med Ingemar Kvisten Johansson, ordförande där, Sederstrand kan man se, Hans B. Nilsson, Kumla gymnastikförening. Agis bommar, man kan se Agis skofabrik till vänster. Så är vi uppe i Hällabrottet vid Norrtopp som vi sa, den vackra villan som är så småningom. Kvarntoppsområdet. Här står det en hel del människor och tittar på det tråkiga som hände med Kumla kyrkan när den brann 1968. Och den här bilden som kommer nu, det är från en tidig bild från Kumlasjön framför amfiteatern. Man kan även se där uppe villan som låg högst upp där det var Frank Olle Janssons hus där han hade affär och bodde. Så kan vi så småningom kommer vi över till Åke Avenbok i Hällabrottet som var en mycket känd profil i Hällabrottet. Och här står han tydligen framför en större frisamling. Han var mycket aktiv, ute och gick mycket och så vidare. Så förflyttar vi oss till bilden med troligtvis Kumla manskör en gång i tiden. Och så småningom så avslutar vi med denna bild på min barnbarn Elsa Åkerblad som hjälpte mig att göra den här filmen bra. Vad god fisk!